Jajamensan, tjena allihopa. Här är vi i Björnskogen nu, det är tidig vår kan man säga. Snart är björnen på gång. Vi jobbar febrilt här nu med att lägga ut maten till björnarna och fixa gömslarna för de kunder här som har bokat under säsongerna som kommer. Det var allt. Tack.